jag satt och funderade på om inte vi skulle försöka lösa så att de som då har svårare att ta sig hit, alltså de med rullatorer, rullstolar och så vidare, barnvagnar, kan få se den här enormt fina platsen som vi har här. Och så börjar det. Det känns jätteroligt. Vi har fått det här till stånd nu och det är ju tack vare att vi har haft möjlighet att få ett litet överskott i kommunen som vi kan använda till sådana här små satsningar som många kan få nytta av. Vi har alltså lagt en hård yta på stigen så att man kan komma fram med hjälpmedel. Ja, det är enormt stor skillnad, särskilt om man har en barnvagn med små hjul. Då har det inte gått att gå, så att det är suveränt bra. Det är nog en av Värmlands vackraste platser som vi har här. Och den vill vi absolut göra tillgänglig för alla. Vi ser ju här idag, det finns ju ettåringen och 32-åringen i rullstol och damen på 84 år i parcykel. De är här idag. Det är roligt. Är det fint, Vera? Är det fint? Ja, oj ja. Fryken, va? Ja, det är det. Oj, oj, oj. Jag känner mig faktiskt hemma.